Då har det blivit dags att dra igång det här webbinariet som ska handla om topologistudier eller topologioptimering och hur det kan användas i samklang med 3D-printing. Så det är det som är agendan för dagen. Björn Wallén heter jag och jag har jobbat som tekniker här på Solid Engineer i ganska många år. Ni kommer också få träffa Daniel Hansson, min kollega här. Och om ni frågar honom så kommer han vara noga med att påpeka att han har jobbat här i en vecka längre än vad jag har gjort. Så han kommer dyka upp lite längre fram i webbinariet här. Vi har en agenda där vi ska börja med att prata just om vad är topologioptimering och hur utför man en sån här beräkning. Vi kommer se då att det här är någonting som vi gör i SolidWorks med SolidWorks Simulation. Därefter så kommer vi liksom glida över på 3D-printingen och vi kommer prata om vad den tekniken har för möjligheter, för begränsningar och hur den kan användas då tillsammans med vad det öppnar för möjligheter då med den här topologioptimeringen. Och sen så kommer vi avsluta med lite best practice, lite tips och tricks hur man kan göra för att det här ska funka så bra som möjligt. Så det är planen för den här. Vi kommer hålla på i ungefär en halvtimme kommer vi prata här. Och sen är det fritt fram för frågor. Går alldeles utmärkt. Ni får gärna skriva frågor i chatten redan nu om ni vill. Har ni ingen inlogg, då gör man ju det i den här YouTube-chatten. Skulle det då vara så att ni inte har någon sån Google-inloggning så går det bra att mejla in frågor till info@solide.se. Så läser vi dem och så tar vi frågorna på slutet. Så, till att börja med då, vad är topologioptimering? Så det här är då en beräkningstyp. Den dök upp 2018 i SolidWorks 2018 om jag inte missminner mig. Det är en funktionalitet som kommer om man har då Simulation Professional eller Simulation Premium. Så man har något av de här större simulation-paketen. Då finns den här topologioptimeringen. Då finns den som en study då som man kan använda sig av. Vi har ju sedan länge då haft optimering. Mer vad ska vi säga, klassisk optimering har vi haft i simulation i en herrans massa år då. Men där har det ju mer handlat då om att optimera det vi har, alltså den modellen vi har ritat. Att optimera genom att justera de mått och de features som vi har bestämt att de ska vara där då. Medan den här topologioptimeringen då är mycket friare och inte alls bunden till hur vi har valt att rita modellen då. Uppsättningen påminner väldigt mycket om en statisk beräkning, så vi kommer behöva definiera randvillkor, inspänningar och laster precis som vi är vana vid. Vi kommer behöva definiera ett material och vi kommer behöva göra ett elementsnät. Så det är väldigt likt att sätta upp en alldeles vanlig statisk beräkning. Den metoden då som används förkortas till SIMP-metoden. Och vi ska gå in lite mer på vad SIMP-metoden, vad det är för någonting då. Vi kommer också se då att naturligtvis så vill vi ju inte släppa loss den här optimeringsalgoritmen helt vind för våg. Utan vi har möjlighet att ha liksom åsikter om vad den ska försöka göra. Och en sån sak som finns då är tillverkningskrav. Att vi kan ställa krav på att modellen till exempel ska vara symmetrisk eller att den ska ha släppvinklar. Den typen av saker då. Så att vi kan liksom lägga lite band på metoden om vi så önskar. SIMP-metoden då, det där är en simpa. Det är väl någon sorts bottenlevande fisk i sig. Jag är ingen expert men jag vet att den existerar i alla fall och det är förmodligen en god matfisk. Det brukar väl vara så, ju fulare desto godare. Så det är SIMP-metoden, nu kommer ni aldrig glömma bort att den heter så när ni har sett den där fula fisken. Det står för Solid Isotropic Material with Penalization. Lite penalism på slutet där. Så idén då är att det är en iterativ process där vi börjar med en maximal tillåten volym. Så det här
till skillnad från 3D-printing skulle vi kunna säga, där 3D-printing är en additiv metod där vi liksom lägger till material. Vi börjar med ingenting och så lägger vi till material. Så är det här då en subtraherande metod, det vill säga att vi börjar med en maximal tillåten volym och sen så kommer programmet att äta sig in i den här då och plocka bort delar av geometrin som inte behövs. Och den gör det då med sån här penalization factor, så att den tilldelar elementen en sån här penalization factor, en bestraffning. Att de inte är värda så mycket. I sin allra enklaste form är det som visas i den här bilden då. Man brukar kalla det för en densitet. Och då i sin enklaste form då, så kan ett element ha densiteten 1 eller 0. Så antingen ska det vara med eller så ska det inte vara med. Så väldigt på eller av då. Den metoden har sina begränsningar, så den som används i SolidWorks är en viktad sån här variant där densiteten kan vara vad som helst mellan 0 och 1. Och det är den här lilla potensformen som används då, där vi har rå som är den här densiteten då, som siffrar någonstans mellan 0 och 1. Och sen har vi p som är den här exponenten. Och i programmet så är den satt till 3, vilket ger oss den här röda kurvan som vi skymtar här då. Så idén med det här då är att vi har inte det här väldigt digitala beteendet att element antingen är med eller inte med, utan att den kan ligga och flyta lite grann mellan 0 och 1. Men tack vare den här potensen då så ser vi hur den här röda kurvan liksom i någon mening strävar mot antingen 0 eller 1. Så den kommer försöka fösa de här viktningarna mot antingen 0 eller 1 då. Men inte med en sån bestämd utan lite försiktigare, vilket borgar för stabilare beräkningar. Ja. Så det är lite grann om matematiken där bakom. Det här beskrivs ganska väl också i SolidWorks-hjälpen. Om man vill läsa lite mer matematiska formler så är det ganska utförligt beskrivet där. Så med det sagt då så tycker jag att vi ska titta på ett exempel då, hur man går tillväga och hur det ser ut när man använder det här i SolidWorks då. Så vi hoppar över till CAD:en. Så det vi har här då är en del av ett gångjärn. Det är en lastlucka av något slag. Och vi har en alldeles vanlig CAD-ad modell då. Inga konstigheter överhuvudtaget. Så det här är ett exempel på hur det här gångjärnet skulle kunna se ut då. Jag har gjort en liten variant av den här. Som är en konfiguration då som jag har valt att kalla för FIA. Varianten är att vi har en liten extra stödvägg i mitten här som jag misstänker kommer kunna ge lite bättre styrhet i den. Plus att den här bakre änden här då är helt solid. Så det här är min maximala startvolym. Det är den här vi ska utgå ifrån då. Så låt oss se då hur vi kan sätta upp en sån här beräkning. Så med simulation add-inet igång i programmet så gör vi en ny beräkning. Då ser vi då under rubriken Design Insight så har vi dels då det här så begreppet Design Study då, som är det som har funnits länge. Som absolut kan vara optimering, men det är ju optimering av de mått, features, de grejerna vi har valt att stoppa in i modellen. Men sen finns också då det som heter topologistudie. Så låt oss sätta upp en sån. Så gränssnittet ser ut så här. Väldigt mycket som sagt och väldigt likt vad vi är vana vid. Så vi behöver ha ett material. Så låt oss säga att vi gör den här av stål. Vi behöver hålla i den på något vis då. Så hur ska vi göra det? Ja, vi har ju 4 stycken bulthål i botten här. Så då måste vi väl kunna ha någon glädje av då. Så jag tror att jag tar och säger fixed hinge i botten här. Och så tar vi och hinchar fast de här 4 cylindriska ytorna här. Så. Och sen så tar vi också, för det är ju försänkta hål det där, att vi ger den lite stöd i försänkningarna här. För att få fram det där förstoringsglaset så trycker jag på bokstaven G som i
Gustav. Så någonting. Modellen sitter fast. Sen då? Sen behöver vi en last. Här ska man tänka till lite grann nu. För jag vill att lasten ska angripa på den ytan och på den ytan. Så dels naturligtvis, den här lasten ska då vara riktad uppåt. Så det kan vi väl ta och fixa till på en gång. Vi skulle väl kunna använda den där kanten på modellen kanske som en riktning. Och sen vill jag minnas att det var 500 newton jag satte som last på den här. Så det, dels är det naturligtvis viktigt att tänka på då. Men det jag också har gjort då är att jag har, och det kan vi skymta om vi sneglar in i det där hålet, att den här genomgående, det genomgående hålet här har jag delat av med det här kommandot splitline. Skälet till det då är att topologioptimeringen kommer ju då gå in och börja bedöma vilka delar av den här modellen är viktiga att de är med, vilka delar är inte viktiga att ha med. Dock så är det så att ytor där vi har definierat randvillkor, så där vi antingen håller i modellen eller där vi ansätter en last, de kommer alltid vara kvar. De kommer programmet inte plocka bort av sig självt. Så skälet till att jag delat av den här då är just för att den ska, om den så önskar, få karva bort material i mitten där. Det gör mig ingenting. Det räcker med att jag har lite anläggning i ytterkanterna här och här emellan får den plocka bort om den vill. Så det är en sån där sak just att när vi definierar randvillkor, att vi inte liksom, om vi nu inte vill sätta för mycket begränsningar på programmet utan att den ska få plocka ganska fritt då. Så är det där en bra metod att tänka på. Jaha, då är vi i princip klara nu då. Det är två eller möjligen tre saker kvar att göra. Där det första då är goals and constraints. Så hur vill vi då, vad har vi för målsättning? Vad menar vi egentligen med att optimera modellen? Här är det rekommenderat att man börjar med det som heter best stiffness to weight ratio. Så bästa liksom vikt-styvhetsförhållandet, att vi åtminstone har det som startpunkt. Jag siktar här på att drämma till och försöka mig på att reducera massan här med hela 75%. Vi får väl se hur pass väl det faller ut. Det vi ska ha klart för oss då är att här kan vi lägga till ytterligare önskemål då. Om det så har med förskjutningar att göra eller egenfrekvenser eller någon säkerhetsfaktor. Jag tänker bara sikta in mig på den här viktreduceringen nu. Så nu är vi i princip redo att köra den här då. Men jag nämnde ju det tidigare då att vi också har de här tillverkningskraven kan vi väl kalla det då. Och ett sånt tillverkningskrav som jag har är att jag vill att den här ska vara symmetrisk. Så vi tar och spesar ett symmetriplan här, att vi vill ha halvsymmetri och att vi vill ha det kring right-planet. Här kan man också ha åsikter om att vi till exempel vill ha en godstjocklek som inte ska vara för liten. Så säg att vi inte vill ha en godstjocklek på under 4 mm till exempel. Så kan vi ansätta den typen av krav också. Och det är även här då vi har möjlighet att ange släppvinklar. Och det är också här vi kan lägga till flera ytor som vi prompt vill att de ska vara kvar. Så på samma sätt, jag sa ju det, att ytor där man har definierat randvillkor, så där man håller i eller ansätter laster då, att de kommer alltid vara kvar. Men här kan vi lägga till ytterligare då ytor som vi prompt vill att de här skaden inte får plocka bort. Det tänkte jag inte göra. Det sista vi behöver göra är att vi behöver definiera ett elementsnät också. Det här är ju alltid kritiskt.
Det ska vi ju inte sticka under stol med då, att i fenberäkningar så är ju elementsnätet är ju liksom A och O. Det är det vi räknar på, så det är ju av yttersta vikt att det är tillräckligt bra. Här är det ju det som kommer utgöra byggklossarna. Det är ju elementsnätet som kommer att liksom reduceras. Det är de elementen som kommer plockas bort. Så hur fint elementsnätet är kommer ha en stor inverkan på hur intrikata lösningar som programmet kommer kunna presentera för oss. Så det är också en sån där sak som är bra att ha i huvudet. Och precis som för vilka fenberäkningar som helst så kan man absolut börja med ett grövre elementsnät för att se en tendens och få en hint. Modifiera sin geometri och sen köra igen då, så att stegvis nå den här optimala lösningen. Det är inte alls dumt. De här beräkningarna är ju som sagt då iterativa. Den kommer göra ett antal steg, så de tar en liten stund på sig. Så därför har jag likt en tv-kock en förberedd körning med, vill jag nog påstå, samma uppsättning. Och vi kan väl ta och kika på resultatet. Så när den här har fått stå och tugga i någon halvtimme eller någonting sånt. Så ska vi se om min dator orkar plocka fram någonting också. Där kom han. Och vi kan väl passa på att släcka symbolerna här också. Så ser vi resultatet då. Och vi ser att den har ju ätit upp en stor del av det ursprungliga godset och gett oss den här väldigt intrikata ihåligheten här. Det vi kan notera också är, precis som vi var inne på då, att de ytorna där jag ansatte min last, de är kvar. Men däremellan har den ätit upp helt och hållet. Samma sak här framme kring hålen då, att vi har bevarat de delarna där vi faktiskt ansatte randvillkor. Men i övrigt så har det varit fritt fram och tugga i sig. Här kan man sen också gå in då och justera, om vi säger edit definition på den här, så kan vi göra två saker här. Att vi kan ha en åsikt om hur mycket material vi vill plocka bort. Och sen så kan vi också ha åsikter om hur mjukar ut modellen. Den ser ju väldigt organisk ut nu. Initialt så är det ju det här något hackiga elementsnätet den har som utgångspunkt. Så det kan vi ha åsikter om här då, hur den ska göra det. Så drar vi ner det här reglaget en aning till exempel, så kommer vi se att mer material kommer fram då. Även om den här är körd med ett ganska fint elementsnät, så det tar en liten sekund för att göra det här då. Men vi ser tendensen där då, att vi fick lite mer gods kom tillbaks. Så det där kan man labba med också. Den här modellen sen går alldeles utmärkt då att exportera. Så antingen, och gör man det då, så kan man välja om man vill exportera det som en konfiguration i sin SolidWorks-modell. Eller om man vill skjuta ut den direkt då till en STL-fil, som är det vanliga formatet när man 3D-printar. Så det var en liten snabb titt då på själva gränssnittet, hur man sätter upp en sån här körning. Och vi såg att det påminner en hel del om hur vi sätter upp en statisk beräkning, men att vi sen då addera det här lilla lagret av vad vi har för optimeringsmålsättning och vad vi möjligen har för ytterligare krav då vad gäller till exempel godstjocklek, symmetri, släppvinklar, den typen av saker. Så när vi har kommit så här långt då, så är ju nästa steg att vi då möjligen skulle kunna 3D-printa den här. Och då är det dags för min kollega Daniel att prata om det. Så välkommen Daniel! Så, då tackar vi Björn för det. Han har visat lite grann vad vi kan göra med topologistudier här. Då ska jag hoppa in här och köra lite kortare visning här. Prata lite om det här med 3D-printning. Och vad har man för möjligheter och vad kan det finnas för begränsningar med att 3D-printa sin geometri?
3D-printning är ju en additiv tillverkning. Jämfört med det vi är vana vid, det som man brukar känna till, den här subtraktiva, där vi har ett stort block av någon material som vi då tar bort. Additiv tillverkning istället, då lägger vi dit material där vi behöver det. Och det öppnar ju nya möjligheter och att vi kan få fram geometrier som är väldigt svåra och väldigt dyra att göra på andra traditionella tillverkningsmetoder. Så det man gör när man 3D-printar är att man tar sin geometri här som vi ser här till vänster. Och så delas den upp i massa tunna lager som vi ser till den andra bilden här. Och varje sånt här lager sen, det är det vi skriver ut. Så vi bygger upp vår modell lager för lager. Och det är det som ger oss unika möjligheter med att kunna ta fram väldigt komplex geometri. Och så här kan det se ut då när man tittar på sin detalj när den är färdig. Som ni ser, ett massa olika lager. Vi jobbar med FFF-tekniken i våra skrivare som vi säljer som kommer från Markforged. Så jag tänkte ta lite kort, vad är FFF-tekniken och hur fungerar den? Och vad kan vi ha för nytta av den då när vi har gjort vår topologistudie och ska skriva ut vår detalj? FFF står för då Fused Filament Fabrication. Vi har materialet, vårt plastmaterial eller vårt metallmaterial på en tråd, på en rulle. Och sen skrivs det ut genom ett munstycke som smälter materialet ungefär som en limpistol. Och bygger upp den på det viset lager för lager. FFF-tekniken då, 3D-printning lite generellt. Vad har den för och nackdelar? 3D-printning, när det gäller FFF-tekniken i alla fall, där kan man få fram billiga utskrifter. Det kostar inte så mycket att 3D-printa ut en modell. Det är billigt, materialet kostar inte så mycket. Det är väldigt användarvänlig teknik. Det är lätt för vem som helst i stort sett att kunna 3D-printa med FFF-tekniken. Behöver inga speciella miljöer, det är inget metallpulver eller plastpulver att jobba med, utan det är fast material på en tråd som smält. Så det är väldigt användarvänligt. Det går väldigt snabbt och enkelt att få fram sina detaljer. Och det är det som är en av de stora fördelarna med 3D-printning, att det går väldigt fort att göra modeller. Så att man kan kadda dem eller ta fram dem på dagen, skriver ut dem på kvällen till exempel, och dagen efter har du din modell och kan testa den. Och då har du möjlighet att göra flera iterationer av den här. Justera lite, ändra lite, förbättra lite, och du kan snabbt få ut en test och kolla hur den ser ut. Men det går också att skriva ut funktionella prototyper och små serier. Nu är det ju så att 3D-printning är ju en tillverkningsmetod. Och det är lite det Björn har pratat om och kommer prata lite mer om. Att man ska tänka på det nu. Nu är 3D-printningen ett sätt att tillverka. Och då bör man tänka på det när man börjar designa och konstruera sin modell. Med FFF-tekniken så har vi då möjlighet att armera våra modeller med kontinuerlig fiber. För att bygga upp mer styrka. Och få den ännu mer användarvänlig. För att vi kan ha den faktiskt nu på riktigt. Den tål belastningar. Man har också möjlighet med FFF-tekniken att bygga in saker i detaljen. Vi kan plasta in, om vi kallar det så, en mutter, elektronik eller vad det nu kan vara inne i våran detalj. Det är väldigt lätt att byta material när man håller på med FFF-printning. Man tar en ny rulle material, stoppar i den, laddar och sen är man redo att köra igen. Och det finns en uppsjö av olika material till den här FFF-tekniken. I olika färger, olika egenskaper på materialet. Det man också kan göra med den här tekniken när vi spritsar ut det här på det här viset. Vi kan skapa ihåliga strukturer. Att vår detalj kan inuti vara tom. Ihålig. Och det är mycket svårare att uppnå om man håller på med pulverskrivare eller sådana skrivare som håller på med vätskor. För då låser man in det här materialet, pulvret eller vätskan, inuti detaljen. Och det kan vara väldigt svårt att få ut den. Det slipper vi med den här tekniken. Nackdelen med 3D-printning och FFF-tekniken är ju att man behöver ofta stödmaterial. Stödmaterial gör att det tar längre tid att skriva ut den. Och det tar också lite tid att ta bort det här stödmaterialet. Och det kan lämna lite fula ytor. En annan sak är att tänka på när det gäller 3D-printning. Att toleransen är inte lika fina som vid traditionell tillverkning. Så det behöver man ha med i sin beräkning när man konstruerar dem. Att man kanske behöver gå in och efterbearbeta dem med sandpapper eller slipa eller fräsa någonting. För att få vissa ytor, få de toleranser som man vill ha. Och när vi fiberförstärker delar som vi skriver ut med FFF så kan det bli lite dyrare pris då, för att vi har fibern kostar lite mer när man lägger in dem i detaljerna.
Lite snabbt om Markforged, den här kompositteknologin, Continuous Filament Fabrication, där vi lägger in fiber i våran detalj. Så vi har våran plast som vi printar ut detaljen i. Men vi kan inuti våran detalj lägga kontinuerlig fiber så att vi får den väldigt mycket starkare. Då kommer vi upp i styrka som aluminium till exempel kan vi göra. Och det gör att det blir helt plötsligt en detalj som nu faktiskt går att använda våra slutprodukter. När man stoppar in fiber, det är ju när man vill ha metallstyrka eller vill ha väldigt hård hållbarhet så att den tål slag och olika behandlingar. Och när man ska optimera sin 3D-utskrift för att professionellt användas någonstans i, som en färdig produkt. Då vill man fiberförstärka. Här är en liten graf som visar lite grann utav de fibrer som Markforged har i sina skrivare. De olika styrkorna på dem. Och här kan man se att man kan uppnå väldigt bra hållfasthet och styrka när man fiberarmerar med de här olika fibrerna. När man då designar för sin 3D-skrift, vad ska man då tänka på? Här är då rätt upplösning på STL-filen. Det pratade Björn lite om också. Vi vill inte ha den för alldeles för högt upplöst, för det blir för tungjobbat. Skrivaren klarar kanske inte ändå av att ha den så hög upplöst. Skrivaren i sig har inte den upplösningen. Så ha rätt upplösning på STL-filen. Det man också behöver kika på är den här modellen lämplig att 3D-printas. Kanske har blivit så väldigt tunna väggar så att den inte går att 3D-printa till exempel. Det behöver man också kika på och justera i sin simulation när man gör den här exporten till en Storyworks eller en STL-fil. Har jag rätt väggtjocklek? Är det rätt upplösning? Likaså kan vi förenkla modellen. Den kan bli en väldigt komplex modell när vi kör det genom topologistudien här. Men det finns även verktyg där för att förenkla modellen lite grann så att den blir lite bättre och enklare att 3D-printa. Sen det som Björn också har pratat lite grann om är hur stark behöver detaljen vara. Vart ska den vara stark? Alla de data matar vi ju in i det här simulationprogrammet för att få ut rätt optimering på våran fil. Det behöver man också tänka på så att man gör det rätt, för att skrivaren kan ju inte göra det bättre än vad modellen är från början. Likaså, och vart kommer detaljen utsättas för påfrestningar? Det styr ju också det här. Det styr också om vi ska lägga in fiber i våran utskrift. För att förstärka upp den på de ställen där det faktiskt blir väldigt mycket laster så att den blir ännu hårdare. Och sen vill vi nog minimera stödmaterial så mycket som möjligt. Det finns massa tips och trick som man kan jobba med för att man inte behöver ha stödmaterial. Det är sånt vi går igenom till exempel i våra Design for 3D Printing-kurser som vi håller här på Solid Engineer. Men man vill minimera stöd så mycket som möjligt. Allt går inte att ta bort. Det kommer alltid kanske behöva stöd någonstans oftast. Men det går med tips och tricks och om man vet hur man ska designa parten så kan man få bort det så mycket som möjligt. Avslutningsvis så tänkte jag att vi skulle gå in och kika lite grann bara i Eiger, den här slicing-mjukvaran som kommer från Markforged, på den här modellen som Björn har gjort. Så jag hoppar över till min skärm här. Så hoppar vi in i Eiger. Där har vi den. Så här har vi då den här modellen inne i slicing-mjukvaran. Och det som är då så fördelaktigt med 3D-printing-tekniken att vi har den här, har en väldigt organisk form. Och det här skulle vara väldigt svårt och framförallt väldigt dyrt att tillverka på något annat sätt. Men 3D-printningen blir inte dyrare att tillverka den så här. Även om den ser ut på det här viset så kommer det ta samma tid och kosta ungefär lika mycket pengar som att den skulle sett ut som den andra modellen som Björn visade i början. Den här förenklade standard-CAD-modellen. Och det är det som är den stora styrkan med 3D-printning. Man kan börja tänka outside the box, som de brukar säga i USA. Tänk annorlunda. Man behöver inte tänka så som man normalt sett gör när man konstruerar en detalj för att den ska fräsas fram eller bockas i plåt eller vad det nu kan vara. Nu kan man vara lite mer friare och skapa lite mer friare geometrier. Vilket gör att man kan få en detalj som blir lättare, kanske starkare och kanske billigare att ta fram. Och här är ju där som 3D-printningen hjälper till med att vi har den här möjligheten att 3D-printa sån här komplex geometri utan att det på något vis hindras av maskinvaran som vi använder i så att säga våran 3D-skrivare. Så, det var lite kort bara om 3D-printning och vad vi kan göra när vi får de här modellen ifrån simulation som räknar ut dem och får fram en rätt tuff, cool, organisk geometri. Så kan vi lyfta in dem i våra 3D-printar, skriva ut den
och fiberförstärka för att få den ännu starkare där vi behöver det. Så, jag ska lämna över till Björn nu och sen efter hans session här så kommer vi köra lite frågor. Så ni kan gå in på YouTube-kanalen sen och skriva lite i chatten där så svarar vi på alla frågor så fort vi kan. Men nu lämnar jag över till Björn. Då tackar vi Daniel för det. Och sen så ska vi nu sy ihop den här sessionen med lite prat om best practice. Lite tips och tricks då, hur man kan förhålla sig till det här för att få så bra resultat som möjligt. Så jag har spaltat upp några punkter här. Så iterera är första punkten, precis som vi var inne på här då. Så börja med en ganska grovhuggen modell. Kör en sån här best weight to stiffness optimering på den. Behöver inte vara ett vansinnigt fint elementsnät på något vis. Utan för att se tendenserna och få en indikation på åt vilket håll det bär. Använd lärdomen därifrån till att modifiera modellen lite grann. Och så stegar vi oss fram. Så att vi gradvis jobbar oss in mot den bästa lösningen. Gör hellre så än att försöka börja med en kloss och bara dräm på med ett jättefint elementsnät. Och låt den stå och tugga i en dag. Det är bättre att ta det lite pö om pö. Använd de här tillverkningsbegränsningarna. Så det vi pratade om, den här möjligheten att definiera att man ville ha en symmetrisk modell. Att man kanske hade åsikter om minsta tillåtna godstjocklek, släppvinklar, eventuella ytor som prompt måste vara kvar i modellen. Utnyttja det för att styra programmet åt rätt håll. Om det sen är meningen att det här ska 3D-printas. Så lite beroende på vilken 3D-printteknik som används så stödmaterial kan ju vara en sån där sak. Nästan vad som helst går ju att 3D-printa, absolut. Men hamnar vi i ett läge att vi har inneslutna sådär volymer som, där det behövs stödmaterial så kan man ju hamna i ett läge att det kan vara svårt att få bort det där stödmaterialet sen. Så väldigt mycket går att göra med en 3D-skrivare men det är liksom inte magi då. Så fundera lite grann på hur bra det här kommer gå. Och det är ju absolut en klok idé då att stoppa in sin modell i 3D-skrivarens beredningsprogram och se lite grann vad tycker den om det här. Och sen ha med det som ett steg i det här itererandet då. Och den sista punkten jag hade skrivit dit, det låter lite tjurig kanske, men att just 3D-print är en tillverkningsmetod. Behandla den så. Och det är väl egentligen en sammanfattning av de övriga punkterna där. Att bara för att det går att ta nästan vilken STL-fil som helst och kasta in i sin printer och skriva ut den. Så även 3D-print behöver man fundera lite grann på. Det har sina styrkor, det har sina svagheter. Behandla det som en tillverkningsteknik så blir det alldeles utmärkt då. Så det var väl inte så mycket mer jag hade tänkt säga där. Utan vi öppnar slussarna för lite frågor. Som sagt, skriv frågorna i chatten på YouTube. Har ni ingen sån inloggning så mejla in dem. Men gör det kvickt om ni vill ha svaren i realtid så att säga. Och var det ingenting annat så tackar vi så mycket för er tid och säger på återseende.